Shot close. Hit him once. He's close. Gotta heal real quick. He's knocked. Homie to the right, northwest. Knocked one more. There's a guy on the other side of that house that he's getting res on. Copy. I'll watch the right side. Left side. He's dead. Nice shots. But if you build on me, they're on the other side of the house. Bo- PC DDoS! Stanna, tyst, tyst! I vårat eller? Osäker? Låter som noll. Ja, utanför oss. Här! Knock en. Knocka en till, vi är övre rabbe. Ska vi gå på övre rabbe? Han har på att kolla på oss. Okej. Okay. Jag sköt av den andra killen också. Ja. Yeah. Jaha, han var inte uppe. Nej, vänta, håll upp nu. Där, upp. Okej, okay, knocka en till kille mitt i mitten. Han var högre fönstret. Där bak, tror jag. Vänta. Det kan ju vara en till. Han kommer brinna nu. Vänstra fönstret. Vänstra fönstret. Ah shit, jag knockar. Varifrån? Vänstra fönstret. Han dog med molotoven. Jag fick han. Insta. Nej, bakåt. Knockade han med shitchecket. Ja, det är en som kommer. Någon är långt till höger. Någon är långt till höger. Och en är vid trädet innan shitchecket. Han kommer kuta tillbaka när som helst. Är ni med på den? Ja, jag kollar höger. Okej, där är han. Han springer mot shitchecken nu. Fan. Aj, det är olika grupper. Jag fick kill på han vid shitchecket. Nej, de sköt på mig. Jag knockar en. Det är bara en kille som lever. Han är bakom shitchecken, jag är ganska säker. Okej, ja, han är bakom. Ja. Vi pressar på, eller? Lite lugnt. Han är mer stressad än vad vi är, va? Ja, men vi är tre mot en. Ja, okej. Ja, vad värd... Jag skulle säga värdelöst, men tvärtom. Ja, vilken skön inledning. Fan, vilken inledning. Hilfe, ingen vapen. Höger. Ja, helvete. Ah, du är i vägen. Sorry. Jag har ingen vapen. Nej, vart är han? Jag rensar hela övervåningen, inget vapen. Vart är han? Det där skulle de ha gjort något åt, helvete. Kolla nu! Ja, jag fick han! Vänta, hitta, han kommer se. Han kommer se. Noise. Den andra är ju sniper. Jag vet, jag vet, jag vet. Jag vet, just. Up for. Dead.
I got you guys. Hold on, hold on. It's burning in the stairs. Thanks. Good shit, bro. There's one guy left. I'm healing. Yeah, I'm healed up now. I'm coming down. Dead. Get shit. Lämna bilen, jag kommer inte utifrån. Ah shit! Eller? Visst. Okej. Okay. Jag kör, jag kommer. Sorry. Vad fan? Aj, men vad fan, vad kör du för? Vad i helvete? Jävla chans. Men du hoppar på. Ja, men jag var ju... Är du med? Ja. Här ligger det. Okej. Kompan är uppe, ska vi gå på det? Jo, jag har det, men vi kan inte riktigt... Spela. Var? Bakom alltså. Uppe vid huset också. Ja, vi kutar upp mot hus, tror jag. Här står de med ryggen. Fille, jag drar in en granat bakom muren där. Ja, de kommer... Akta dig, fitta! Fan också! Den studsar. Fan, vad stupid!